precis. Så att då, och det, vad som helst kan utlösa en sån där attack. Det var fruktansvärt läskigt. Och flygvärdinnorna kommer fram och kaptenen kommer bak till oss i planet och kollar hur han mår. Nej, det går ju bara att gå av. Nej. Jo, det blev ingen Palma-semester. Men hur lång tid tog del? Fick ju alla sitta och vänta. Ja, det var ju det. De var ju tvungna att ta ut alla väskor i planet. För att liksom få fram våra väskor. Ja, de får inte lyfta utan att er väskor. Nej, precis. Och en av dem som satt där, det var Kissy, bloggaren. Men då fick hon lite tid över att blogga. Ja, precis. Fick hon en timme till där på planet så hon kunde blogga. Jag bjuder på det, Kissy. Sen åkte jag till Palma något år senare istället. Ja, jag själv. Vi har Jonas i Trelleborg med oss. God morgon. God morgon. God morgon. Du var i USA, va? Det som var, jag läste på min syster som var pluggade. Och så blev jag stoppade i tullen på vägen dit. Och när jag besökte familjen så på morgonen så kom pappa med och sa att det var en polis vid dörren. Och jag kom upp och det visade sig att han ville intervjua mig för att han tror jag satte droger in till landet. De är så trevliga också, de där amerikanska poliserna. Precis. Vad jag får reda på sen är att värdpappan står och skrattar och det visar sig att han är brandman och detta är en kollega till honom. Framställa så måste man ju komma överens om hur ansvarsfördelningen ska fördelas. Så där ser ju vi från SKL sida att vi behöver hjälp.